Vi har nu en fantastisk laguppställning här. 6 stycken inlägg. 3 före lunch och 3 efter lunch. Och jag föreslår helt enkelt att vi börjar, kör hårt så att vi hinner med. Och den som ska börja då, det är Ingegärd Fagerberg från Ersta Sköndal högskola. Och hon, det står i programmet att hon pratar på engelska, men hon kommer att göra det på svenska eftersom alla, så vitt jag förstår, förstår svenska. Varmt välkommen, Ingegärd Fagerberg. Jag kan inte detta, om det försvann mannen. Är det den? Nej, jag tror det är dåligt. Det spelas in dessutom. Då ska du få låna denna istället. Vi kör allt. God morgon allesammans. Och först av allt så vill jag tacka arrangörerna för seniorvärldskonferensen för inbjudan att komma till denna spännande och viktiga konferens om äldre personers liv och deras boende i framtiden. Och det måste jag säga, det är en utmaning för mig då som kommer från ett helt annat fält. Jag är sjuksköterska, bevars. Och jag har arbetat med utbildnings- och forskningsfrågor sedan 20-25 år tillbaka. Och idag ska jag dela med er några tankar om äldreomsorgen, möjligheterna som finns där och hur en god atmosfär för de äldre, deras närstående och personalen kan understödjas. Och jag kommer i huvudsak att basera min presentation på 2 forskningsstudier. En som publicerades 2012. Som heter Care of the Old, A Matter of Ethics, Organization and Relationships. Där vi har intervjuat studenter på grund- och avancerad nivå, det vill säga specialistsjuksköterskeutbildningsnivå. Personal som arbetar inom äldreomsorgen spritt över landet i Sverige. Och det var ganska spännande resultat som framkom. I studie nummer 2, Care Atmosphere in One Residential Home for Older Persons with Dementia, som vi håller på med nu att analysera. Där har vi intervjuat samtlig personal på ett demensboende som är känt för sin mycket goda atmosfär och, ska vi säga, vård- och omsorgskvalitet. Så det jag ska prata om, det är alltså vård- och omsorgsboende. Det äldre personer flyttar när de inte längre klarar av att bo i sitt eget privata boende med stöd. Och som om ni som lyssnade på Janni idag sa att de har ju precis ändrat i Holland till att dra ner på de så kallade äldreboendens platserna. Och vi är redan här i Sverige idag. Generellt sett så lever en människa som flyttar till ett vård- och omsorgsboende mellan 3-6 månader efter flytten. På Södermalm i Stockholm lever de 3 veckor innan de dör. Så ser det ut. Och det är om atmosfären på de vård- och omsorgsboendena i livets absolut allra sista skede som jag kommer att prata om. För mig så är det väl som att svära i kyrkan och säga här att byggnader och omgivningar där de ligger, det räcker inte till för att skapa en god atmosfär. Det kan vara alldeles sprillans nya fina lokaler, men stämningen, atmosfären är ändå kall, trist. Och man ser inte några äldre ute i de gemensamma utrymmena som finns skapade för dem. Man ser inte, man hör inte personalen skratta
och skoja med de äldre eller med varandra. Det räcker alltså inte till att skapa ett gott boende för äldre och en positiv arbetsmiljö bara genom att skapa byggnader och designa hur det ser ut utomkring. Därför, en av anledningarna bland annat är att arbeta med vård av äldre har sedan långt tillbaka varit ett stigmatiserat och nedvärderat område. Det är något som de som inte kunde få ett annat jobb, de fick ta. Och detta trots att det finns en uppsjö av forskning från hela världen som visar att det inte är de äldre som sådana som gör att man inte vill arbeta där. Utan det är arbetsvillkoren som gör att man föredrar andra områden inom hälso- och sjukvården. Till exempel. I en studie från Finland så fann Suhonen och medarbetare 2011 att personalen inom äldreomsorgen, de ville ha möjlighet att diskutera etiska frågor som uppstår i arbetet. De ville ha möjlighet att arbeta självständigt och att de hade ett inflytande på de beslut som fattades om deras arbete med de äldre. Och det här är någonting som jag helt frankt tycker är ganska naturligt. Varför i hela fridens dag är det då så svårt att genomföra? Det kan man fundera på. För att kunna ge en god vård och omsorg till äldre personer som just bor på vård- och omsorgsboenden eller med också de som är kvar i sina privata hem med stöd av hemtjänsten, så är organisationen som driver verksamheten fundamental. Och ledare med ett etiskt ledarskap underlättar att en god atmosfär skapas där. De äldre, deras närstående och personalen kan trivas och njuta. Och med ett etiskt ledarskap så menar jag alltså ledare som stödjer personalen i deras arbete, eftersom det påverkar personalens förmåga att handla etiskt i svåra situationer och att hantera situationer som skapar en moralisk stress. För det är just den moraliska stressen som leder till utbrändhet och som leder till att man lämnar. Därför man hamnar dagligdags i svåra situationer med de äldre. Och jag kommer nu att presentera två helt olika exempel över hur det kan gestalta sig när man har ett boende med inte en så god atmosfär. Och därefter ett exempel från ett boende med en väldigt god atmosfär. Om vi börjar med det första då, där det inte finns en så god atmosfär. Så en personal finner imorgon att en av de äldre behöver duscha på morgonen. Och så här berättar hon. När jag kom in i hennes rum så såg jag att det skulle vara bra för henne att duscha. Så jag hjälpte henne av med kläderna och tog hand om henne. Då kom en av medarbetarna och letade efter mig och undrade var i hela friden hade jag tagit vägen. Jag förklarade situationen för henne och fräste till mig. Ja, vet du vad? Man måste dra ett streck för dem. Annars äter de upp hela handen för dig och de tror du kan få duscha var eviga dag. Här har vi alltså två medarbetare som inte var överens med varandra och som hade olika uppfattningar om vad som ska prioriteras i arbetet. Och den ena drar sig dessutom inte för att inför den äldre personen som var fullt mentalt klar tala om för den andra hur fel hon har handlat. Och det man kan fundera över är var fanns ledaren och hur hade ledaren kommunicerat med sin personal om hur etiskt svåra frågor ska hanteras. För den fråga som stod på spel här var prioriteringen av en persons behov före de andra personernas behov av vård och omsorg under en begränsad tidsperiod på morgonen. Det är de frågor som personalen stöter emot varje dag.
Det här står då i stark kontrast till det som vi fick fram när vi intervjuade samtlig personal på det här demensboendet som verkligen är kända för sin mycket goda vård och omsorg och där arbetet kännetecknas av en god atmosfär. Och som jag sa så har vi inte analyserat data klart ännu, men så långt vi har sett är att även efter 16 års verksamhet som man har varit igång, så den ledare som startade hela, hennes vision och hennes vårdfilosofi omfattar fortfarande verksamheten trots att det har kommit många ledare och gått efter henne. Och det här exemplet då, det kommer sig av att den personen som intervjuade min medarbetare, hon ställde frågan, för det är ju så med personer med kognitiv svikt, med en Alzheimers sjukdom eller med en demenssjukdom, så kan de ibland bli väldigt aggressiva. Och då sa hon så här, ja men har du inte hamnat någon gång i en situation där du känt att nu jag vet inte hur jag ska göra, att jag du bara vill gå därifrån? Då berättade den här personen så här: nej, inte gå ifrån en jobbig situation på det viset. Men däremot så att om jag gör någonting och det funkar inte, då kan jag be en annan kollega, kan du försöka? För då har de glömt bort att jag har varit där och då brukar det gå bra. Det är ingen idé att tjata. Ett helt annat förhållningssätt. Man litar till varandra. Jag klarar inte det här, det finns ingen prestige. Jag ber min kollega, kan inte du gå in och försöka? Här har vi alltså en helt annan approach. Och här finns en atmosfär som präglas av tillit mellan medarbetarna och till ledaren. Liksom också en tillit mellan de äldre och personalen. Ett etiskt ledarskap underlättar och stödjer relationen mellan de äldre och personalen. Vilket är en grundbult för en god vård och omsorg. Det innebär att en gemenskap nås mellan den äldre och personalen. Och de äldre, de ses som de unika individer som de är. Inte då sjukdomstillstånd eller kortakommande som de har. Jag tänkte på vad du tog upp i morse i PNA-föreläsningen. Just vikten av att faktiskt se det unika i varje människa. Även om jag har en så grav kognitiv svikt så jag inte kommer ihåg att det är du som är min man när du kommer på besök. Denna gemenskap, den kan fördjupas när de äldre och personalen kan göra något som går utanför de vardagliga sysslorna eller händelserna. Och här är ett exempel då från ett boende där man istället för att personalen sprang iväg och gjorde ärenden till den äldre. Man såg till så att, nej men kan inte du följa med då? Vi tog tid på oss och gick på en promenad. Det var en underbart vacker dag och vi vandrade framåt och pratade om allt mellan himmel och jord. Det gick inte så fort. Hon var väldigt pratsam. Och jag tror hon tyckte om att ha sällskap. Och jag tror hon bara ville komma bort från boendet och göra något av dagen. Och så kom de fram till centrum och damen skulle gå in på apoteket och köpa. Och sen gick de tillbaka. Men det här är ju då så enkelt att istället för att säga, nej men jag kan sticka, det tar sån tid, ni andra kan vara kvar. Så tar man med sig, och det är den äldre, det är faktiskt hon som ska köpa för sina egna pengar. Och hon får sällskap och försöker man lösa situationen på vård- och omsorgsboendet istället. På demensboendet med en positiv atmosfär så är det detta förhållningssätt som präglar allt handlande. Och inte bara något som händer tillfälligtvis när någon har tid. Och det här exemplet som jag kommer att ge nu, som är det sista exemplet, hämtas från en intervju med en av nattpersonalen. Och det här demensboendet, där bodde 8 personer och nattpersonalen arbetar alltid ensam på natten. Så här berättar
Här. Vi hade en äldre dam som fyllde år mitt i sommaren och då är det bluesfestival här. Och på natten ekade ju överallt så vi hörde musiken här. Och hon ville inte sova. Så jag tänkte, nej, vi har ju trädgårdsmöblerna där ute. Så jag gjorde i ordning där ute med ljus och bryggde kaffe. Sen ringde jag nattpatrullen. Har ni mycket att göra? Nej, vi har det ganska lugnt nu. Vill ni ha kaffe? Åk förbi Statoil och köp mig glass och kom upp och drick kaffe. För jag har en dam här som fyller år. Och vi satt ute i trädgården och drack kaffe och åt glass och lyssnade på bluesfestivalen. Och damen hade ett litet födelsedagskalas 12:00 på natten. Sen sov hon gott. Och det här är bara ett exempel på den följsamhet, den finkänsla som den här nattpersonalen hade för de äldre med en grav demens och som inte vet var de är eller befinner sig någonstans. På det här demensboendet så visar ledaren tillit till medarbetarna. Tillit att de litar på sina egna förmågor och sina beslutsförmågor. Och det finns en vårdfilosofi som värnar välbefinnande både hos de äldre och personalen. Det är då som man har förmåga att inte bara förflytta berg utan att ge ett gott vårdande som de äldre och deras närstående känner sig trygga i. Och det ger en arbetsmiljö för personalen som gör att de trivs och utvecklas och vill stanna kvar på sitt arbete. Och de finner också en mening i det de gör. Och det gör också att man utnyttjar det som byggnaderna ger möjlighet till med tillhörande omgivningar. Att sitta där ute på natten och lyssna på musiken och äta sin glass och dricka sitt kaffe och sen sova. Här har vi alltså en personal som är väldigt lojal, som löser problem som uppstår och man klarar budgeten, man håller budgeten. Därför att man fixar och trixar så att man klarar av att sköta sitt arbete. Jag har här nu i min presentation försökt spegla vikten av ett etiskt ledarskap och tillitsfulla relationer mellan personal, de äldre och deras närstående. Men det är inte allt. Det finns ytterligare en aspekt som aldrig får glömmas bort. Och det är att vi måste ha personal med kunskap och kompetens. Kunskapen och kompetensen hos personalen är viktig. Om de som arbetar inom äldreomsorgen inte har kunskap om och förståelse för äldre personers multipla och komplexa behov av vård och omsorg så blir det mycket problematiskt. Och risken är att både personal, de äldre och deras närstående blir frustrerade och väldigt missbelåtna med verksamheten. Personalen behöver både kunskap och en vilja att arbeta med äldre personer. De behöver en lång introduktion till sitt arbete. Annars blir risken stor att deras glädje för arbetet vänds i missnöje. Och de lämnar äldreomsorgen med mycket negativa känslor och erfarenheter. Och det här är inte bra för organisationen som sådan. Och det kommer inte att öka möjligheterna till att skapa god atmosfär på enheten. Tack för mig. Finns det frågor på detta? Finns det säkert? Ja. Ledaren på det här boendet var socionom. Ja. Man kan vara socionom, man kan vara sjuksköterska. Det är de delarna. Oftast har de också de har ju i sina grundläggande utbildningar ledarskapsutbildning, men många av dem har ju också gått extra ledarskapsutbildningar. Ja, det kan ju ges på olika universitet, på olika lärosäten. Det gör man. Du visade två vetenskapliga artiklar. Finns det någon populärt skriven om detta som folk som jobbar kan läsa?
Det har vi inte gjort. Nej. Vi har inte hört. Ja, om vi hinner. Det är alltid en fråga om att väga. För. Får man fråga? Det där går bra. Mm. Var vilket är det? Rättsifrån kanske? Nej, det får man inte säga. Jag får inte berätta det. Tyvärr. Jag kan bara gissa. Ja. Fler frågor? Du är kvar. Så vi ja. Kanske kommer senare. Ja. Mm.